Kort exempel på vad som görs här. Det är lite så här prototyp. Tänk då att istället för bara att länka Wikipedia kanske man ska lägga in saker och ting i sin applikation. Så Twitter verkar ha lite problem med G-Fiddler. Jag vet inte varför. Så då trycker man på den och så kommer man iväg till. Och då kommer vi till visa-sidan. Så här är lite text. Nu har vi tagit svensk biografisk lexikon. Lite tekniker-nördgrejer. Den där ska väl bort. Och sen har jag gjort en sökning, en spakelsökning. Så den visar då alla kvinnor som vi har kopplat, 1005 stycken. Så tar jag Sara Leander där, då blir det alltså en sökning som vi gör. Så det är med det API-anropet. Så vi säger hämta tillbaka max 400, sökningen är classic. Och då blir första träff Sara Leander. Jag tycker den här classic funkar väldigt bra. Sen så... kommer här då ett snippet. Och det är alltså inte själva artikeln. Så... tittar man på den här så vad den gör det är att den går ut och hämtar där det finns träff. Det kanske här var ett jättedåligt exempel. Men om jag drar neråt här så åker det in äktenskapsleken. Svenskt avmakar. Då är det alltså där träffen finns. Så. Ragnar Helena. Nu var den också på radet. Vi får fortsätta ner här och hitta någon mer. Jaskossen, där borde hon väl inte vara med på radet. Där har hon inte, utan där nere. Utan då tar man det ungefär som Google brukar göra, att man tar runt omkring. För det är ju en fritextsökning som gör så man förstår vilken kontext det är. Så det är rätt smart. Det här är bara en lätt prototyp. Jag funderar på om man skulle göra lite mer restriktioner och sånt. Klickar man på den, då får man upp det API-anrop och har man då en bra plug-in i sin... webbläsare så får man det här i JSON. Så då ser vi att det är 145 träff. Det är det jag läser av när jag får tillbaka den här. Och så säger jag att det är Sara Leander. Och här har vi den här snippeten. Så det de gör då det är att de skickar tillbaka den. Och så sätter de på en span med en class search match. Så då kan jag färga den och säga att det var Leander vi fick träff på. Går vi ner och tittar här så kan vi se på Oden skivmärket. Så det är en span kring Sara Leander. Så där fick de också träff på henne. Vad heter den då? Oden skivmärket. Där har vi den. Så då är den. Och då har jag lagt på att det ska vara i den färgen. Så funkar det. Här är hur API funkar. Där är lite tänkar om preview. Hur man ska visa upp saker och ting. Det där är, ska jag ta bort. Kan vi ta bort nu. Klickar man här uppe så kommer man till min. Vill man göra en kopia av det här och testa och leka lite så är det bara att fåk. Så ska man få den till sin egen del. Jag går in och tar bort lite grejer här. API, page preview kan vi ha. Bloggposten tar vi bort. Då är det... där. Och tasken tar jag bort. Så. Puff. Så. Då är de borta. Puff. Och vad var det mer som var dömt? Det var... vi kunde ju visa då. Om jag tar... kommer ihåg vad det hette nu. Om vi tittar på den där, då är det alltså search match. Så då går vi och tittar på CSS för den där. Och då var den där. Så sätter jag den till red. Och så kör vi. Då har den hämtat nu då. Så det som händer först här då. Det är att jag gör en sparkelfråga och den säger gå och hämta alla som är personer och är med på SKBL. Och då får jag dem här. Och så väljer jag en person här och då blir det alltså en event som händer. On change. Så går han och läser värdet där och så skickar han in den i API:et då, som är det API vi ser här. Alltså Wikipedia, org, API och så sätter man lite frågeparametrar.
Search Limit och den här SRC-såp. Det här är ju bara antal och det där är vilket, det finns massa olika grejer att man ska vilja ha den artikeln som har flest läsare och så vidare och så vidare. Och det kanske man skulle vilja ha i det här fallet. Men jag vet inte, det är sånt där man får testa. Och sen så loopar vi igenom hela resultatet och gör sådana här roliga boxar. Och sen ihop med den där funktionen så glider de in. Så det är väldigt pang på. Och nu fick vi rött där va. Så sätter jag det här till dark blue. Och så kör vi en run till. Så blir den mörk blå. Mm. Då har vi gjort den och gör man update och så säger man set base both. Så är den gjord. Nu ligger ju allt det här i Wikidata. Så vad jag kan göra då är att jag trycker fork. Trycker på den. Då har jag så skapat en till instans av det här. Så finns det två svensk kvinnobiografiskt, till och med tre. Då kan man ju undra varför. Ja. Då går vi in i den. Och då så säger vi att det här ska inte vara för svensk kvinnor utan en svensk bibliograf. Vad heter det? Svensk biografisk lexikon. Så då knycker vi den. Utan fonter och grejer går vi upp dit och gör. Och så ser vi att det där är det. Och så ser vi att det är SBL. Integration med svenskt. Geografisk lexikon. To test searching, which pair of people are presented in. Så, och så tar vi bort den här förklaringen. People. Då är det. Välj en person. Och sen är det andra inte någonting att bry sig om. Och då är det ju så fantastiskt att. Vi har det i Wikidata och det är 3217 och det är SBL. Så gör jag nu en sökning och Gud är med mig. Så kom det upp Select a person, men det gick inte det där. Det kan man ju fråga sig varför. För att jag kanske bytte namn. Nu ska vi se, puff. Där har vi den. Ja, att den, man lägger till alla personer i den listan. Och sen så ska man gå och hämta den person som är vald i den listan. Om den har ändrats. Det kanske var dumt att ändra den där. Och sen är det ju bara sökning på namn. Och vi testar igen. De verkar tänka där. Kanske behöver en timeout. Det är lite spännande. Det är ju så många. Story rating.
Får vi se vad vi får upp här då. Då fick vi upp massa konstigheter. För den säger engelska där. Kanske. Så då. 200 skulle... Där kommer de. Nu är det bara 200 personer. Och så tar vi den. Ja, lite spännande. Ja, den får vi jobba lite med då, känner jag. Jag ska se att vi tar 4000 då. Där fylldes han på. Ja, men det går nog att köra allihopa. Det är 7000. Vi kör på. Så då fylls det på. Går den och hämtar alltså med en livesökning. 10 000 personer. Där kom den. Då kan man alltså välja här. Ja, det var ett sämsta namnet då. Politiker Carl Kjellberg var inte. Här är ju problemet då, att det här borde man ju då ha. Jag vet inte. Einar Nerman, kan det finnas två sådana? Bror, ja men det var ju rätt snyggt. Ja. Då har vi gjort den och då gör vi update på den. Och vi har nett namn. Och så gör vi den här som base och då blir det den som publiceras ut. Så har vi gjort en ny applikation. Eller vad säger man? Så då är det... Jag ska se. Då är det den här som gäller. Då tar det väl lite tid. Man ser på den här. Man borde ha en sån här snurrvänt på den då. Den där kanske är en indikation. Där kom den. Vi tar det kanske nästan en minut då. Så ska den här big boxen upp med 7000 personer. Och då söker den då. Han är ju målare så han är ju med lite överallt tror jag. Ja, det var faktiskt snyggare än jag trodde. Dock lite långsamt med 8000.